Det har under historiens gång varit populärt att måla tavlor av människor utifrån deras goda sidor. Som kunniga, stiliga, starka eller modiga. Men mot slutet av 1700-talet så börjar det bli allt vanligare med tavlor där människor avbildas så här, gråtandes. Och man ser från den här tiden ju otroligt många målningar där människor sitter med tårar i ögonen och näsduk, både män och kvinnor. Under den epok som blir känd som romantiken är det nya idealet den kännande människan. Poeten Novalis skriver: världen måste romantiseras. Och det blir högsta mode att bära sina känslor utanpå kroppen. Han kan ligga ute i naturen och titta på en liten myra och tycka att den är helt fantastisk. Det blir så rörd att han nästan gråter. Men hur blev gråtande människor något positivt? Hur kunde det bli viktigare att vara ute i den vilda naturen än att hålla på med vetenskap? Så vad skrev och läste man under den känslosamma romantiken? Romantiken uppstår i slutet av 1700-talet och pågår fram till mitten av 1800-talet. Som kulturströmning är den starkaste i Europa. Ett Europa som just avslutat ett sjuårigt krig och är en världsdel i förändring. Romantiken kommer fram med sin första stormande känslosvall någon på 1770-1780-talen. Och då hade vi inte velat leva. Om vi inte hade varit fruktansvärt rika och bott i engelska slott möjligen. Vi bor för det mesta i små gråa stugor, för vi har inte ens börjat måla stugorna röda än. Och sanitärt sett så är det olägenheter i kubik. Vid den här tiden har upplysningen varit den dominerande idéströmningen i Europa i nästan 100 år. Man har dyrkat vetenskapen och haft en optimistisk syn på framtiden. Människan och samhället kommer bara bli bättre och bättre och bättre. Men så händer något som får marken att skaka under upplysningen, bokstavligt talat. 9:30 på morgonen, den 1 november 1755, drabbas Lissabon av ett kraftigt jordskalv. Och en halvtimme senare drar en flera meter hög tsunami in över den portugisiska kusten. Resultatet blir en enorm katastrof med stor förödelse och uppemot 100 000 döda. Och när nyheten om katastrofen sprids över världen blir det en påminnelse om naturens enorma kraft. Och många som troget följt upplysningen sätter kaffet i halsen. Upplysningsmännen trodde att med förnuftet skulle vi behärska både människan och naturen. Och så sker den här fruktansvärda jordbävningen som får människor att inse att nej, vi har inte kontroll över naturen. Naturen är så mycket mer kraftfull. Romantiken som fenomen i europeisk kultur är en reaktion framförallt mot upplysningen. Reaktion mot allt det där som papporna och mammorna stod för. Förnuft. För vad missade man? Man missade känslan. Man missar glöden, människans inre drivkrafter, man missar människan själv. Så romantiken blir någon sorts känslans revansch mot förnuftet. Naturen för romantiken är ju central. Och i och med att städerna växer sig mycket större så kan det nog också hos många författare och konstnärer finnas en känsla av att man håller på att förlora närheten till naturen. Därför blir ju den dragningen till naturen mycket starkare. Det är inte enbart relationen till naturen som förändras. När människorna flyttar in till städerna i samband med urbaniseringen förändras också sättet vi kommunicerar på. En säkrare och snabbare postgång och så behovet av att höra av sig till vänner och släktingar som inte längre finns nära gör att brevskrivandet exploderar. En person vid den här tiden kunde skriva kanske 10-15 brev om dagen. Man hade inte sms, man hade inte telefonsamtal, utan man var ju konstant i kontakt med sina vänner och nära genom brev. Och då börjar man också både i autentiska brevsamlingar, men samtidigt så börjar man också skriva brevromaner som fick tidform. Och en av de brevromanerna var romantikens första stora verk, Den unge Werthers lidande. Det här är Johann Wolfgang von Goethe. Han är tysk och är 24 år när han skriver romanen om Werther och hans kärleksbekymmer. Han är verksam tillsammans med flera andra unga tyska diktare och studenter i en kulturrörelse i Leipzig. De har själva gett sig namnet Storm und Drang. Orden betyder storm och längtan. Och bara på det så hör man ju ungefär vad det handlar om. Hur viktiga de starka känslorna är. Den unge Werthers lidande har en ganska enkel handling och är författad i brevform. Huvudpersonen Werther skriver till sin vän Wilhelm och vi får följa med och tjuvläsa.
Werther blir oerhört förälskad i en kvinna vid namn Lotte. Han träffar henne, men hon är trolovad till någon annan. Och efter ett tag klarar han inte av att hon inte ska gifta sig med honom. Till slut begår han självmord genom att skjuta sig själv. När boken kommer ut blir det en riktig bestseller. Alla ska läsa den. Den trycks i över 3 miljoner exemplar och Napoleon kallar den den bästa europeiska boken någonsin. Och skryter med att han har läst den 7 gånger. Den skapar också en tidig subkultur runt om i Europa där unga män börjar klä sig i så kallad Werther-dräkt. Med gul väst och blå kavaj och drömmer om att vara lika olyckliga som Werther. Goethe tog efter när han skrev det här. En riktig händelse. En ung juridikstuderande som heter Carl Wilhelm Jerusalem hade verkligen begått självmord för att han var olyckligt förälskad. Och det är som om alla inser direkt hur farligt det här kan bli. Tänk om våra nya romantiska unga män börjar läsa den här boken. Och de är ju säkert förälskade allesammans. Och det är klart de vill vara som Werther. De är givetvis vara olyckligt förälskade för det är ju Werther. Alltså, böcker är farliga. Så vissa tyska furstendömen totalförbjuder Werther. Av hälsoskäl för att inte folk ska skjuta ihjäl sig. Nu finns det ingenting som tyder på att folk gjorde det. De läste boken och grät lite och gick ut och blev förälskade igen. Men att myndigheterna bara tror det här, det är symptomatiskt för att man inser vilken stark verkan den här nya romantiska vurmen hade. Böcker var det som fick spridning och böcker var det som fick ett otroligt stort genomslag. Och man undrade hur människor skulle påverkas av att så helt fly in i fantasivärldar. Särskilt när de fantasivärldarna inte kom med nyttiga budskap om hur man skulle vara som människa. Utan bejakade det galna, det vilda, det överdriva som man gör i Werther. Skådespelaren Hans Christian Thulin har framfört Unge Werthers lidande som monolog. Håkan Hellström hade någon låt. Låten så här, Unge Werthers lidande. Någonting. Och allt som Håkan tog i tyckte jag var coolt. Unge Werthers lidande. Den måste ju vara grym att göra som monolog. Jag visste att jag aldrig skulle få fröken Lotte. Jag hade ju inte läst den. Men vi tänkte att i romantiken det är så storm und drang. Heta känslor. Peruker och puder och sådär. Så det måste ju bli skitkul. Så vi satt oss ner och läste boken och blev skitbesvikna. Vi hade nästan tänkt att en bok skriven 1774 om kärlek måste ju vara superdum och superkul. Men istället var den ju jätteverklig och sorglig och berörande på riktigt. Det finns ingen mått. Och det är också någonting som är väldigt viktigt, att romantiken motsätter sig idén om en måttfullhet och en smakfullhet i de litterära verken. För att förmedla passion och känslointryck använder Goethe väldigt många utropstecken. Den unge Werthers lidande innehåller 420 stycken, vilket är 17,3% av bokens samlade mängd punkter, utropstecken och frågetecken. I jämförelse då har upplysningens Robinson Crusoe bara 2,8% utropstecken. Och en bok från idag, Harry Potter och den vise sten, ligger på 6,5% utropstecken. Börjar vi läsa ser vi att Werthers första mening, vad jag är glad att jag är borta, avslutas med ett utropstecken. Och bokens andra mening, kära vän, vad är människohjärtat, gör det också. När romantikens författare inte har fullt upp med att bryta mot regler, så blickar de ofta bakåt i tiden och skriver romaner som utspelar sig i det förgångna. Ett känt senromantiskt svenskt verk som bubblar av nostalgi är Viktor Rydbergs Singoalla. Precis som den unge Werthers lidande är det här en tragisk kärlekshistoria. Men den utspelar sig i en historisk miljö och handlar om riddarsonen Erland och Singoalla som är av romsk härkomst. Singoalla! Språket i Singoalla är på flera sätt typiskt för romantiken. Överst på en kulle i skogen växte en gran, ung och smärt, men högre än alla omgivande träd. Hennes topp syntes från slottsfönstret över den kringliggande skogen, och när hon tecknade sig mot en röd aftonhimmel var det som om den längtande skådade ut i världen och önskade sig fjärran till palmernas land. Här ser vi de målande naturskildringarna, det poetiska bildspråket,
där en gran har känslor. Och hur drömmar används som berättande element. Singoalla utspelar sig under medeltiden, en tid som tidigare ansetts lite töntig och kallas den mörka tiden. Romantikerna ska som vanligt vara motvalls och gillar medeltiden. Romantikerna älskar medeltiden, dyrkar den. Vad har vi för några figurer där? Kung Arthur, våra gamla vikingar. Alltså man hyllar det mörka, det förgångna, det irrationella. Romantiken gör på så sätt att hela vår kultur gör en strömkantring från förnuft till känsla. Naturen, de stilistiska greppen och vurmen för dåtiden och medeltiden är alla viktiga delar för den skapande romantiken. Men centrum är och förblir den kännande människan. Människan som är mer än förnuft, mer än enbart en hjärna. Kärlek och längtan är vanliga teman, men vad händer när den här kännande människan utsätts för något som inte enbart är positivt? Om den här människan till och med utsätts för något skrämmande? Jo, vi får en av de mest populära litterära genrerna någonsin, skräcken. Ja, alltså å ena sidan så kan man väl säga att romantiken är då besatt av att vi ska verkligen känna, vi ska ha det upplevande jaget. Men sen är det ju också, om man utsätts för något skrämmande, vad gör det med jaget? En typ av litterärt verk som verkligen blir bestsellers och slår knockout på allting som dyker upp just vid den här tiden, det är skräckromantiken. Den här typen av historier hade aldrig fungerat tidigare. Men det här tog folk till sig. En av de mest kända skräckböcker som fortfarande är relevant idag, 200 år senare, skrivs av en blott 18-årig kvinna vid namn Mary Shelley. Och än en gång spelar naturens nycker en viktig roll. Men något betydligt mindre dramatiskt och dödligt än en jordbävning. Något så vanligt som en dålig sommar. Vid Genèvesjön i Schweiz, i det romantiska landskapet i Alperna, hade några unga skrivande vänner bestämt sig för att tillbringa sommaren. Det var Mary Shelley, hennes blivande make Percy och Lord Byron. Tanken var att de skulle ägna sommaren åt att vandra och segla. Men det var en osedvanligt regnig, kall och dyster sommar. Så de var tvungna att hitta på någonting för att driva tiden. Och Lord Byron kom upp med den här idén då, att de på kvällarna skulle berätta spökhistorier för varandra. Och Mary Shelley har skrivit i sin dagbok att när det närmar sig hennes tur så var hon allt mer nervös. Hon kom inte på någonting. Men så en natt hade hon en mardröm. Hon såg en blek ung man gjuta liv i en död varelse. Och var helt skräckslagen efter den här drömmen. Och ur den drömmen kom grunden för Frankensteins monster. Och observera att det inte är monstret som heter Frankenstein, utan hans skapare, Victor. Romanen handlar om hans försök att skapa liv i en varelse från död materia. Ge mig liv! Och i undertonen hittar vi en skarp kritik mot upplysningens idéer om att kunna avförtrolla naturen. Jag tror att Frankenstein är relevant för att den i mångt och mycket handlar om saker som vi kämpar med och funderar på i nutiden. Det Victor Frankenstein gjorde när han byggde ihop den här varelsen och ville blåsa liv i den och få den att gå runt, det är på många sätt samma sak som vi försöker göra när vi utvecklar artificiell intelligens. Vi vill ju skapa autonoma varelser som på olika sätt kan interagera med människor och hjälpa människor. Och då tänker jag att det finns en del lärdomar att dra kring hur det gick för Victor Frankenstein och vad som kan hända med oss om vi inte hanterar den här utvecklingen på ett bra och ansvarsfullt sätt. Vi ska nog inte bara förlita oss på tekniken, utan vi måste alltid få in de mänskliga aspekterna också. Mary Shelleys Frankenstein ges fortfarande ut i nyutgåvor och har filmatiserats flertal gånger. Allt från seriös skräckfilm till komedier. Monstret med stygn i pannan och skruvar i halsen är än idag en av våra mest ikoniska figurer. Mary Shelley är en av flera framgångsrika kvinnliga författare under romantiken. I Sverige har vi Julia Nyberg, och många ansedd som den tidens bästa svenska poet. Det öppnas många dörrar inom litteraturen som tidigare varit stängda för kvinnor. Och du skriver brev som en kvinna, det blir en komplimang.
att kvinnor då fick dessa möjligheter tack vare denna betoning av känslan beror ju också på att kvinnor vid den här tiden hade ju inte samma möjlighet till utbildning som män. De var inte skolade i latin och de här klassicistiska reglerna som gällde för litteraturen före romantiken. Men nu fick de en möjlighet när det skulle vara inifrån subjektet att skriva. Men trots att vi ser flera kvinnonamn på bokryggarna i den romantiska bokhyllan är inte romantiken en guldålder för jämställdhet. Under den förnuftiga och rationella upplysningsepoken hade kvinnorna kunnat armbåga sig fram vid sidan av männen. Men den kvinnobilden som kommer fram i de här romantiska verken, framförallt i Tyskland runt 1800, är ju en idealiserad bild av kvinnan. Det är kvinnan som oskuld och det är också någonting som har en koppling till den typen av litteratur man har inspirerats av från medeltiden. Och det är någonting som kommer tillbaka också under romantiken. Den här oskulden och ouppnåeliga kvinnan som blir ett ideal. Under den tid som romantiken var som starkast gav det många människor ett helt nytt sätt att se på världen. Helt plötsligt var det tillåtet att placera sig själv och sina känslor i centrum. Skräck är ju fortfarande väldigt populärt, speciellt som filmgenre, och det råder ingen brist på litteratur som handlar om känslor. Romantiken har kommit för att stanna. I mångt och mycket så är det romantikens värderingar som vägleder oss fortfarande. Vi är inte lika oerhört känslosamma i vår stil som man är i början, Sturm und Drang med Goethe och Werther. Men grundläggande idéer om känslan som det väsentliga, stöt inte bort dina känslor. Det är de principer de flesta av oss lever efter fortfarande. Romantiken styr oss. Vi är romantiker. Alla har inte slagits, alla har inte knarkat, alla har inte varit i Thailand på solsemester, men alla har varit förälskade eller kommer bli förälskade. Alla har blivit dumpade, alla vet hur det känns. Vi kan även se spår av samma diskussion mellan känsla och förnuft, då som nu. Om man ser romantiken som en reaktion på upplysningstiden så kan man väl dra paralleller med samtiden. Vi har också haft en väldigt fokus på teknisk och medicinsk utveckling under ganska lång tid. Men vi har kanske tappat bort de där mer mänskliga vetenskaperna, alltså humaniora, humanvetenskaperna. Även om vi kanske inte porträtterar oss själva när vi gråter är att visa känslor inte något dåligt. Och vi kan ofta sätta våra behov och vår känsla i främsta rummet. Jag tänker att vi lever i en tid där den egna känslan sätts väldigt högt. Lyssna på ditt hjärta, lyssna på dig själv, lyssna inte på någon annan. Och då blir Werther en viktig bok för att den handlar om att ibland ha hjärtat fel. Och då är det kanske inte så klokt att lyssna på hjärtat.